Jajamän. Jajamän. Oj! Var hon snickte runt där. Ja, men hon klarade bra. Perfekt. Pernilla på väg ner mot mål. Nu gäller att ta ledningen och ta en stor marginal. Och hon gör det. Hon går i mål på 3.08.52. Ja, men åker bra i långsvängen. Ja, där åkte hon bra. Där åkte hon bra. Ska hon hinna fram och straffa Wibergs tid. 3.08.52. Här kommer Götzschel och det går undan. Men hon hinner inte. Hon är 1500 delar för sent ute. Tyvärr är Nathe Götzschel. Det är guld för Pernilla Wiberg i Sverige. Vilken fantastisk svit. Sjätte guld i mästerskapssammanhang för Pernilla Wiberg, som alltså tagit medaljer i alla mästerskap. Stenmark kommer ändå vara den största för mig i varje fall inom svensk skidsport. Därför tycker jag det känns lite pinsamt att bli jämförd med honom. Men det är klart det är skojigt att ha så många medaljer.